Vi är Martins trädgård! Vart musik i Martins trädgård? Ja, ja bästa låten. Den där trainen, var den är? Trainen? Ja, helt bra. Long train running. Ja. Wow. Den fick ni två gånger också. Ja, den var helt otroligt. Wow. Ja, vi får ett treenigt wow här. Vi går ut och kollar lite grann ute i trädgården här. För vi är på trappen här hos Martins trädgård. Martins trädgård. Ja, vi är på scen här på Martins trädgård. Där uppe har vi spelat och nu är det rock'n'roll där ute. Ja, hur gick det Stefan? Gick det bra? Ja, det kändes bra. Vad mörkt det ser ut Stefan. Ja. Är du så mörk? Ja, det är mörkt. Är du färgad? Ja. Det märks lite grann på feelingen. Sösnie. Sösnie också va? Ja, soul. Ja, härligt. Direktsänder du? Bästa Nej. Låten Tom ikväll var? Jag måste säga det är en blandning mellan Doobie Brothers och Pretenders. Ja just det. Man Don't get me wrong. Nästa år så kör vi dem samtidigt. Då kommer det bli toppen. Ja, kan inte bli bättre. Ja. Brintesson, mannen! Hej! Bästa låten! Ja, det är... Det vet jag inte riktigt. Jag har svårt att säga det. Det var alltihop, det var helhetsupplevelsen, det var folket, det var låtarna, det var grejen. Det var trädgården helt enkelt. Vi sammanfattar det här, Martins trädgård. Regerar. Kattis. Ja, det gick ju nästan jättebra. Det var kul med så här improviserat sak. Ja, ja, visst. Long train running var favoriten här hos André. André? Ja, han gillar den. Ja, den är härlig den låten. Den svängde. Min favorit är ju Crawling Kingsnake, helt klart. Ja, jo, men du och jag, Niklas. Du och jag. Ja, direkt från Martins trädgård här. Jajamän. Hej! Har ni en trevlig kväll med Martins trädgård? Jajamensan. Ja, det är underbart. Det är bästa låten för ikväll, det var... Det vet jag inte, de var lika bra allihop. Alla låtar var jättebra. Alla låtar var jättebra. Fantastiskt bra. Känns det bra här i Martins trädgård? Absolut! Long training. Long train running är favoriter. Long train alltså? Du, ja. Du är fjärde som säger det? Ja, absolut. Ja, okay. Så det var kanon att få göra den två gånger. Ja, det var extra nummer också. Ja, visst. Tack! Och du heter? Leif Andersson. Leif! Ja! Leif är med här i live. Leif live helt enkelt. Let me present to you the Bjorlands! Hello! Say no more. Nej, nu har kommit fel här alltså. Är det ingen som är 40 plus alltså? Herregud. Får man stryk eller? Nej, vi är så snälla alltså. Är ni snälla? Ja, ja. Om man har bakåtvänd keps så är man ju lite en i gänget ändå. Så det är helt lugnt. Ja, han vill säkert ha pengar sen. Vilken gura kille du är, va? Här kommer en sångerska. Äntligen en som är... Det är ju Julia. Kolla här. Du, Proud Mary. Vilken låt? Proud Mary, ja den är bra, den är bra. Och du vet, det var så... som sjöng den här. Vad heter hon nu igen? Katrin. Ja, jag vinner som en flodhäst. Eller... Men det beror på. Ja, det beror på. Ja, det beror på här. Tar du med den då? Nej, jag kör ett humor. Vad blir det med honom? Ja, det är grymt. Det är inte bra ljus. Det är grymt. Det är grymt charmiga sida. Vi befinner oss i Martins trädgård! Är det här de yngsta besökarna i Martins trädgård? Kan ni göra så? Ja, härligt. Lillemannen är inte helt nöjd med mig, så jag hindrar honom att gå in i min gitarrväska här för en timmar sedan, så att han blir lite putte. Ja. Och så är vi Spiderman. Vi gör en Spider. Kan du vara Spiderman? Du är Spiderman. Så. Det kommer han! Ja, nu satt den. Vi borde viska vara med live! Med live! Hej, hej!
Är du med live så är du med på. Är det live? Ja, det går ut live på ju. Det är live, det är live. Hallå. Martin, det går ut på Facebook. Och alla gubbar. Ja. Det är fantastiskt. Ja, visst är det. Fantastiskt, jag sammanfattar lite här. Fantastiskt. Ja. Fantastiskt spelar. Ja, tekniken är ju... Ja, det är underbart. Tjena vår vän. Ja, det funkar fint. Jag kanske inte är djurens bästa vän, men jag försöker i alla fall. Har du tagit kokon? Vad heter Bobben? Nej, jag filmar. Vad heter den? Isor heter den. Isor? Ja. Ja. Du är släkt med Karin? Karins syster. Karins syster? Ja. Det hörde jag ju med en gång. Ha? Gjorde? Karins syster, vi ska se där. Karins syster här. Ja, titta där. Ja. Du, hej. Rösten. Ja, Martin brukar dra fel på det. Ja, ja. När det gäller rösten. Ja. Martins trädgård. Ja, nu befinner vi oss i Martins trädgård här och det har varit live musik. Coolt, jättekul.